Nu är det jaktsäsong och då kanske du undrar, vad är det som ska jagas idag? Jo, det är nya 2000 meter stoppar. Jag befinner mig alltså i Rondanä och på dagens tur tänkte jag bestiga 7 av Rondanäs 10 primärtoppar som är över 2000 meter höga. Jag startar vid parkeringen vid Spranget, sedan är tanken att jag ska cykla till Rondvassby och därifrån ta båten över Rondvattnet till dess norra sida. Därifrån börjar min tur på riktigt. Första tanken att jag ska ta mig upp på det nordliga massivet med Digeronden, Väster- och Östra Mittronden och sist men inte minst Högronden. Sen är tanken att jag tar mig ner i Langlöpdalen och upp på nästa massiv med Rondslottet som första och högsta topp. Och därefter tänkte jag även bestiga Vinjeronden och Storronden. Det kommer bli en lång och krävande tur så vi får se vad som händer längs vägen. Men som tur är så har brittsommaren kommit den här septemberdagen så det mesta talar för att det här kommer bli en helt oförglömlig upplevelse. Jag hoppas på det. Nu kör vi! Jag har först cyklat till Rondvassby och sen så har jag tagit båten över sjön. Så att nu är jag på väg mot Digeronden som jag har här framför mig. Det är en riktigt fin dag idag och det kan prognosen säger att det kan bli uppemot 20 grader. Så jag tror att det här kommer bli riktigt kanontur. Jag är på väg upp till Digeronden, första toppen. Det kommer vara en ganska lätt vandring upp på sån här sten som det är nu. Man kan gå runt eller snedda lite, men jag tänkte att jag går raka vägen upp på toppen. Jag tror att det ska funka ganska bra. Nu har jag tagit mig upp på Digeronden, dagens första topp och det är magiskt väder alltså. Det blåser ingenting och så är det bara blå himmel. Det är den här värmen som har dragit in från Sydeuropa så att trots att det är september så är det sån här kanonväder. Det är helt fantastiskt. Så riktigt härligt. Nu ska jag bort här, ska se över kammen här bakom mig. Fortsätta mot Midronden och sen mot Högronden. Så det ska bli skoj. Nu är jag uppe på Västra Mittronden och jag ska vidare här bort över den här kammen bakom mig här. Det här kommer att bli den svåraste partiet på den här turen att ta mig till Östra Mittronden. Men det ska inte vara jättesvårt. Det är en sänka som jag ska ner i mellan två höjder, mellan två toppar. Så jag tror att det kan vara lite brant ner där, men
Ja, lite klurigt kanske. Vi får se hur det ser ut. Nu har jag tagit mig upp på östra mittronden. Det var inte så svår passage hit, utan det gick ganska lätt. Det var lite hopp och sten. Och sen var jag nere. Så att det gick bra. Nu ska jag vidare upp till sista toppen på den här kammen. Och det är högronden. Den ligger här borta. Det ser ut att vara ganska långt dit och mycket uppför. Det är ju högsta toppen på den här kammen då. Så det blir väl en liten tur dit. Ska bli skoj. Men det är riktigt nice idag. Så det är dumt att klaga. Det är lite så här disigt i luften. Så i fjärran så ser man konturerna av topparna. Det är lite coolt det också. Nu är jag uppe på högerronden och här var det betydligt mer folk än vad det var tidigare. Det är kul. Här, ja, utsikten tycker jag ändå är lite sämre här uppe, men mycket folk. Och jag ska vidare nu upp till andra sidan här, upp till rondslottet. Så det kommer bli en lång väg dit. Först ska jag ner till dalen och sen så ska jag upp igen, så det blir ju över 1000 höjdmeter upp, först ner och sen upp. Så att det kommer ta ett tag innan jag är dit. Och det som oroar mig lite nu, det är att för en vecka sedan så tog jag mig ner för en backe i Sälen och det gjorde riktigt ont i knät. Och nu är ju en betydligt större backe här och jag har haft problem med knät under ett tag. Så att jag hoppas att knät ska hålla och att jag kommer ner till botten och sen upp på rondslottet på andra sidan. Men ja, det är bara att kämpa på. Nu har jag varit törstig bra länge, så det är gött att det finns lite vatten här. Och lite längre ner också. Dags att fylla på. Kallt. Nu har jag tagit mig ner i dalen och jag ska upp på andra sidan igen på rondslottet. Rondarnas högsta topp faktiskt. Så nu väntar den största klättringen upp i antal höjdmeter. Men det som är en fördel här är att det går en stig hela vägen upp till toppen.
Så jag får se hur bra den stigen är. Men det är alltid lite lättare att springa på stigen och springa i terräng. Så att det kommer underlätta en del. Det var jobbigt att ta sig hit. Jobbig stigning upp. Jag känner mig ganska slut nu. Men det här är högsta toppen. Så nu är det nedförsbacke i resten. Så det känns gött. Jag har tagit mig på Vinjeronden. Dagens 9:e topp. Så jag börjar bli lite trött, men jag är en topp kvar och den ska jag också ta. Och sen är jag klar. Det har varit en fin dag. Så jag är nöjd med den här turen. Men som sagt, det är inte slut än, utan det är bara att kämpa på. Så nu fortsätter jag mot turens sista topp. Storronden. Vägen upp mot Storrondens topp var både brant och fylld av stenskravel. Nu har jag tagit mig upp på Storronden, dagens sista topp.
Så att jag är ganska nöjd. 10 toppar har det blivit. Det var bara 5. Så det var 5 till. Och det har varit en riktigt fin dag. Det är svårt att få sådana här dagar i september. Det har knappt blåst någonting. Och det har varit sol. Och det har varit härligt. Och det har varit skönt. Och ja, framförallt var det varmt i början. Sen så har det väl avtagit lite. Men det har aldrig varit kallt. Jag har ju gått i t-shirt hela vägen. Så det har varit perfekt väder nästan. Det är lite så här disigt i fjärran. Det är lite coolt så här när man bara ser konturerna av bergen också. Nu så ska jag ta mig ner till Rondväsby och sen ska jag cykla hem. Nu är jag tillbaka vid bilarna igen och jag hoppas att du har tyckt om den här videon. Ha det gött så ses vi snart, hoppas jag. Hej!